Johan Fagerholm med högsta hoppet idag. Ut i landet också, det gillar vi. Här har vi det. Jajamän, så det är jag. Garfield, Kjetil Skarv, och han drar iväg som han gjorde i förra repan. Vilken satsning han har gjort den här valen. Han har räddat någonting. Nu var han snabb, verkligen genom det. Sketna hundradelar där. Jag tror det är 300 delar mellan 7:an och 9:an där. Ja, det är inte mycket att tänka på det. Ja, härligt. Johan Kagerholm får till det bra här. Kör en tid. Härliga ryd!
bussrace var det, men vi... Full satsning över hela banan. Och Niklas, han är riktigt snabb här. Där händer någonting. Nej. Åh, vad jag tycker synd om det, Niklas. Jonas. Vilka luftdueller. Ja, det är häftigt. Det race kan bli. Med till slut. Ja, det ligger lite sidledes där. Inte helt hundra. Ja,
Så det kör vi utan. Vi har mer spektakulär körning idag. Med härliga hopp istället som är mycket mer avancerade. Vi är klart för start! Och där har vi... Där är de igång! Och han drar iväg. Det blir tvärstopp tyvärr för Anglian där. Nu händer det någonting. Och det blir efter en häftig repa, verkligen. Som vi trodde så blev det helt för svår nöt att knäcka för Mattias. Oj, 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 vilket tajt race vi har här. Helt omöjligt att avgöra vilket race vi får. Saken. Till final, Elvin Bergson i Rackland!